Nästa. Här vet du inte vad x och y betyder, men du kan i alla fall beräkna värdet på y och göra färdig tabellen då. Jo, man kan göra berättelse om det inte går. Och om de säger inte vad det är x och vad det är y. Till exempel den här. Hyra cykel kanske. Och den här är vattennivå. Till exempel. Så har vi för den här nu då. 10 är därmed 3 multiplicerar med 2. Så har vi 6 plus 10. Det är 16. Och det här är 10 är därmed 3 multiplicerar med 4. Så har vi 12 är därmed 10. Det blir 22. Här är det 10 är därmed 3 multiplicerar med 9. Det är 27. Det blir 37. Här är 10 är därmed 3 multiplicerar med 11. Det är 33. Det är 43. Och den andra. Så har vi 8. Så tar jag med 2 multiplicerar med 1. 8 minus 2 är det 6. 8 subtraherar med 2 multiplicerar med 3. 8 minus 6 det är det 2. Så 8 minus 2 multiplicerar med 5 denna gången. 8 minus 10 är negativ 2. 8 subtraherar med 2 multiplicerar med 9. Så 8 minus 18 är det negativ 10. Det kan man göra.